Så, ja, jag tänkte att jag filmar lägenheten istället. Det är lite lättare än att ta kort överallt. Är det köket? Ja, det är det som bestämmer. Det kan man nog. Toaletten. Du menar den där soffan som de har funnit? Ja, en sån här tubbel. Ja, som det är jättekul. Det är lite mycket grejer än nu, men en soffgrupp ska bort. De två fåtöljerna och den soffan. Här är ett rum där det inte finns någon lampa. Det är ganska mörkt. Jag trappar ner. Den ska bort. Här har vi toalett. Ett rum till. Med ett fönster. Och ytterligare ett rum. Med ett fönster. Det finns gott om skåp och förvaringsutrymme i alla rum. Egen entré på nedervåningen.